Och de sa ta vår pussing och nummer är 4-3-9-8-3-8-0-8 4-3-9-8-3-8-0-8. Ni får det igen. Woo, yeah. Lick it up. Get up. Wow, wow, yeah. Lisa, Mille, Jocke, Osa, Nallen, Vivi, Kent, Mussan och Fassan och Dahl fyller 16 idag. Nej, imorgon fyller Dahl 16 år. Varför inte jag bjuden? Du måste ringa mig Dahl på 040-27-1151. Varför ringer du inte? Om du fyller år bjuder du inte mig. Det var det värsta jag har hört. Och mamma och pappa och Jan Agneta hälsar till Leif Önsson i Lomma. Och Marlene är där. Och mormor och morfar och mamma och pappa från Peter Sjön. De har också fått en hälsning här. Nu är det 5-årsjubileum och allting. Och de fick den i stereo på första gången. Men jag hoppas inte det blir sista. Här kommer Kiss tillbaka. Och lick it up, yeah, yeah, yeah. Och jag har Dahl på telefonen tror jag. Var är han? Dahl, är du där, Dahl? Ja, hallå. Hallå, Dahl. Tjena. Känner du 16 imorgon? Jajamän. Nej, det var det värsta jag har hört. Varför har du inte bjudit mig? Jo, du är välkommen. Nej, Michelle får ta din adress så jag kan ringa upp dig. Ditt telefonnummer så jag kan ringa upp dig senare. Ja, det tack för att du ringde, Dahl. Ha det bra. Jag kommer imorgon. Hej. Hej. Oh yeah, yeah. Lick it up. Och Dahl fyller 16. Då får han en fanfar också. Ska man inte vara glad på sin...